Är vi nog snart igång igen här. Stopp på den. Då har vi igång allt. Nu är vi nog med igen. Tjoffbot har gått och lagt sig. Tjoffbot vaknar snart. Han vaknar snart. Okej. Okay. Då blir det spännande. Vad tror vi nu då? Kommer den funka? Skärpning nu bara. Annars får vi några jävla problem här. Kakoma Knight in Bicyland. Bicyland. Nej. Är det på grund av Easy? Ja, vi körde på Easy, gjorde vi. Fast vi startade faktiskt spelet på normal. Och sen gick jag över till Easy. Man kanske måste starta på normal så att den liksom kommer igång normalt. Sen kan man... kör vi så. Nu kör vi monitortestet också. Så, monitorn ser bra ut. Va? Tjena! Tjena bara! Tjena! Va? Ivan kanske knäckte det här, vi får ska se här. Va fasen, man går in på... Vad är det med detta spelet? Man går in på normal svårighetsgrad. Då funkar det. Kör du easy, då blir det skak. Då blir det skak direkt. Jag vågar inte resetta nu, utan nu tar vi en game over här. Nu är det game over vi ska ta. Så att vi inte resettar maskinen nu. Ge mig fiender. Kör över mig. Stånga mig. Gör något. Ja. Tar vi inte continue. Så tänk om det här funkar. Avancerad jäkla manöver för att starta upp spelet. Tänk om det här funkar nu, att nu går vi över på easy. Det är aldrig någon som har testat det här spelet liksom. Det var ingen som testade att gå in på easy direkt. Det enda de gjorde när de testade var normal och sen easy för att det blev så svårt. Okej, men då flyttar jag den här bara. Vi är strax redo här. Kom igen nu är jag laddad där. Config. Och så går vi ner på easy. Startar vi. Kom igen. Nej. Skak. Ett skak. Det var bara ett skak. Nu är vi med. Paus. Okej. Okay. Men
Men den skakar en gång och sen hoppar den, sen är den med. Du missar skaket här, Papademos. Det har varit skakstream i en timme. Eller 40 minuter. Vi kom in, alltså spelet funkade perfekt. Men i menyerna och så, men när man kom in hit. Då började liksom hela skärmen bara. Och sen det började skaka. Vi startar om dator, vi startar om capturekort, vi startar om Frameister, vi startar om konsol, vi startar om allt hitten och datten och kopplar ur USB-skitar och kopplar in dem igen. Inget funkar. Sen sa Hivan att vi kan gå in på, vi spelar på easy nu. Förra gången körde vi på normal. Då går vi in på normal svårighetsgrad och då funkar det, verkar det som. Men man får nog inte resetta konsolen när man mellan att man växlat från normal till easy. Du måste spela på normal, sen får du game over och så väljer du easy. Och då slutar spelet att skaka. Det var fint, vi hittade det i alla fall. Så får vi samma fel igen, då kan vi testa den här workarounden igen. Nu ska vi spela spelet också. Nu ska vi spela spelet. Bara kom, förstå. Okej, så. Okej, vi kör om. Jag kan inte tappa liv här liksom. Den knappen var det. Ja, men det är ganska trevlig skak. Skaktimme där ändå. Men då, om vi ska backa tillbaka här nu. Vad gjorde vi? Vad var det med felsökningen som räddade oss? Vi kom fram till vad som var skillnaden från förra gången. Det funkade förra gången, det funkade inte nu. Det funkade inte nu för att vi gjorde inte exakt så som vi gjorde förra gången. Förra gången spelade vi på normal och sen gick vi ner på easy. Ingenting att ändra här nu. Nu kan den skaka en gång. Titta, nu kommer vi få nog ett juck. Kan du det? Nej, inget juck alls. Den har juckat färdigt. Nu blir det skak på bana 2 här, okej. Okay. Ja, den är lite skakande då, men... Men 2 skak är okej, liksom. Det... Pengarna inte håller på och juckar hela tiden, så... Känns som de kodade in den där jäkla monitortesten av en anledning där, ja. De tog inte bort det för att när de var färdiga med spelet så betedde det sig märkligt, så att nej, behåll skiten, behåll de där testgrejerna. Ganska trevligt spel ändå. Nu blir det nog, i och med att vi har startat om streamen hitten och datten här fram och tillbaka, då kan det nog kastas ut ett sånt här reklam
block igen i Twitch här. Men den får rulla. Det kan komma en sån där reklam rackare igen. Jag har ju ställt in att den ska köra en sån automatiskt varje timme. Men den kör även sån, den kör en i början av streamen för att få bort det här att den ska visa reklam när någon går in i chatten. Jag har ju nollställt den flera gånger här nu så att... Tjena Svartmagiken, du kommer lagom till... Vi har precis börjat spela spelet. Vi startade spelet här för någon minut sedan. Jag har felsökt varför spelet skakade här förut. I en timme ungefär. Så du har inte missat något mer än skak. Jag har ett skakstream. Ivan kom på att när vi startar spelet på... Nu skakar det igen lite grann där. När vi startar spelet på easy. Vi resetar spelet och startar det på easy. Då skakar det. Här resetar vi och startar på normal. Då funkar det. Och startar man på normal och tar en game over och sen byter till easy, då funkar det. Det skakar lite ibland. Men det, ja, vi får leva med det. Mysig musik i detta. Det är skönt basljud på något sätt på instrumenten där. Ah, nu var det nära ögat där. Ah, skit, fastnar i sträcket. Lätt att dodgea fienderna alltså. Jag tror att det var 7 världar. Eller att det är 7 världar. Mm-hmm.
måste alla fiender vara på samma ställe här. Vi hann innan fienden kom nu. Men det är bra, nu är det mindre skak. Mer spel, mindre skak. Vad är det för motiv här bakom? Kanske, jag hoppas inte det är skakmotiv. Vi började ju få fram något slags bakgrund, någon bakgrund förra gången, och den såg annorlunda ut tror jag, så det är nog olika bakgrunder. Paraply. Då blåser han i trumpeten. Skit, han får inte gå på snöret. Continue. Klurigt alltså. Flytta på dig paraply. Quix heter väl originalspelet, eller det här är väl ett Quix. Spelgenren heter väl Quix kanske. Eller Quix är det första i spelgenren. Finns väl på alla möjliga plattformar. Gameboy känner jag ju igen Quix ifrån, men det finns nog på PC och DOS och Apple och lite allt möjligt. Simpel spelidé, men väldigt rolig spelidé. Ja, vi fick paraplyt där, vi fångade. Nej, vi gjorde inte det. Det
som sagt, jäkligt skön musik. Jag gillar den här trudelutten när banan startar. Basljudet där låter jättefint. Får mig att tänka lite på Musse Pigg-spelet på Super Nintendo. Vad heter det? Lite samma stuk på på instrumenten där. Musse Pigg. Musse Pigg på Super Nintendo. Där man kan vara lite, Musse får olika. Han kan vara brandman, han kan vara klättrare och han kan vara Magical Quest, heter det så? Magical Quest starring Mickey Mouse, kanske. Det gäller bara att se upp för fienderna. Där blev vi inträngda i ett jäkla hörn. Skak. Alltså man, vad är det för motiv? Visst, det är en hand där uppe i alla fall. Ny musik. Ja, det kan vara, det är nog prinsessan som är motivet alltså. 5-2. Alltså spelet har nog bara 7 världar så att se om vi lyckas skaka till oss ett GG här kanske. Det känns ju bra att bygga sig fram så liksom. Där är någon jäkla magnet. Skit också, där kom en fiende. Där rök en credit. Dela av skärmen i halvor. Där hann jag inte. Fienden får inte åka på snöret så där. Det här spelet gör att man blir... Alltså... Det är svårt att förstå vilken fiende man ska dodga hur. Man får åka in i de fienderna som åker runt på kartan. Eller på de som bara åker runt får man åka på. Men inte de som åker på kanterna. Vi måste upp i 73% nu. Jag hade för kort.
kort snöre där. Inträngd i ett hörn. Men alltså, jag såg inte ens vad som åkte på mig. Då är det värd 6-1. Okej, det är nog bara 6 banor kvar då. 6-1 till 3. 7-1 till 3. Sluta fastna nu. Helt inträngd. Vad fasen ska jag göra där då? Ah. Tappar för många liv. Vi har för lite liv här sen. Den sista världen kommer ju vara skitsvår. Men alltså... Ja, vi kör.
Jag måste bli bättre. Jag är inte riktigt... Jag vet inte vad jag ska ha för taktik riktigt. Det är väldigt lätt att det blir fullständig kaos. Att man inte vet vilken fiende man ska dodga. Om man ska dodga de som är ute och åker på... mitt på banan, eller dodga de som åker på sträckan. Alltså, nu vet jag inte. De bara åker ibland, de jäkla fienderna. Jag förstår inte vad de håller på med. Nej, nu... Alltså, de åker in på något sätt. Är det nytt motiv? Kanske. Ja, det är jäkligt snygga bakgrunder och så, men de är ju, det blir ju det är klurigt. Det blir rörigt med de fina bakgrunderna. Nu skiter vi ner oss så. Ja, sen alltså. Den var farlig. Den var ännu farlig. Alltså det är ju så mycket fiender. Hur ska jag hinna göra någonting där? Suck. Det är nästan så vi får köra om nu. Tappar så här många redan på 2-3. Nej, vi kör om. Vi måste ha dem här till senare i spelet. Jag måste bli bättre.
Mitt problem är när det kommer fiender ute på banan. Här nere samtidigt. Det är svårt för mig att hinna förstå vad jag ska göra då. Jag kanske ska åka runt mer så här. Alltså, nu var det väldigt nära igen där. Det var bara tur att jag klarade mig. Alltså. Ska jag hinna göra någonting? Jag tror att det kan finnas extra liv och sånt i kistorna. Credits kanske till och med. Det hade ju varit bra. Nej. Där åkte jag för långt. När försökte jag dodga fienden som kom på kanten och så var det tyvärr andra fiender som åkte ute på banan där. Alltså jag tappar för mycket. Jag kan inte tappa så här många liv på 2-3. Nu är det kaos, så. Nu är det kaos. Ja, där vet jag inte vad som dödar mig. Där fastnar jag i snöret på något sätt. Mm-hmm.
Se om vi kan komma igång här. Men alltså, den vände sig om. De vände sig om. Så vad fasen? Det är bara tur att jag inte mosar sig. Jag kan försöka bygga pinnar och connecta pinnarna. Så man tänker en pinne där och en pinne här. Nej, nu kom paraplyn och bet ner sig där. Så. En dit. Nu hann han dit. Att han var en pixel före mig. Otur. Mm-hmm.
Bounsning. Ganska bra pinnar där. Och pinntaktiken kan funka. Kändes mer effektivt med pinnar. Jag tänker kortsidan kan man bygga två pinnar. Täcker man av ett ganska bra område så kan man här connecta liksom en där. Man kan köra en dodge-pinne så. Och någonting här. Pinne här. Och där blir det kaos. Allt på en och samma gång. Ja, och slut på credits. För mycket skit. Så, det är för mycket skit. Ganska bra där. Bra flyt på den banan. Men börja med två pinnar här på denna kortsidan tror jag. Det är ett bra utgångsläge tror jag. Sen röra sig neråt. Här liksom. Men alltså, kan jag få dra några streck eller? Den fienden som studsar runt nu, han studsar ju runt i ett specifikt mönster, verkar det som. Jag måste lära mig fiendernas mönster. Här är också flygplan och magnet. Det är kaos.
Jag känner ändå någon form av början till taktik här. Börjar kännas lite bättre. Belluska ni. Bra. Det är fortfarande många banor kvar här. 3, 5, 6 stycken va? Eller? Är vi på 6-1 nu? Nej. Jo. Vi har aldrig tagit oss till 7:an, va? Okej, vi har en studsande uggla. Banan tycker jag. Sex tvåan. Den skjuter inte diagonalt den här va? Det var skottet där va? Ja, game over. Vi kom exakt lika långt som förra gången tror jag. Jag måste bli bättre. Vi tar en liten bensträckare här. Sträckarna blev ju lite förskjutna här när vi körde felsökningsstream här förut. Vi kör en liten bensträckare, så kör vi en stund till. Strax tillbaka. Det kanske är noll experience på vissa fighter. Stängs misten av nu? Glassbil. Misten försvinner och fram ur dimman kommer glassbilen. Det där hände, det vi ser, det var fint. Det där ser vi inte ofta. Det där som händer där ser vi inte ofta. Why try to give me? Det här är fantastiskt. Här sitter de, nu diskuterar de det som vi precis diskuterade, med motiv och grejer. Det känns väldigt meta på något sätt här nu. Jag satt vi och diskuterade karaktärernas motiv och nu börjar karaktärerna själva diskutera sina motiv.
why try to give meaning to what the main character of the story choose? Det är en bra fråga, Zidane. Det är en fantastiskt bra fråga. Och så la vi bomben på hans huvud. Så att bomben ramlar ner i huvudet på han och triggar igång honom. Och så tänder han eld på bomben som är på hans huvud. Tror jag. Jag tror att det var det som hände. Då vet vi att en sån röd gargoyle och en bomb kan fungera. De två ihop räcker för att aktivera bomben. För bomben kan trigga gargoylen som kan trigga bomben. Nu är han aktiverad i alla fall. Boxaren är aktiverad. Där satt den. Yes. Sån här skum. Hur låter det egentligen? Var det bara jag som såg i syne? Eller kunde hon hoppa ner för kanten och sen hoppa? Visst åkte hon ner lite först? Måste testa. Sprängdes reaktorn. The shark is a toucher. Ristarot from Thorns, I'm scooping up. Jag antar att de syftar på att vi ska, alltså Arthur ska ta taggen. Ja, det är sant, vi kan ju bygga en st- Vi fortsätter. Jag fick ett litet paket idag också. Det var inget spelrelaterat, men... Jag hade beställt... Jag hade beställt denna. Jag har en till på gång, men... Olsenbanden. Det här är nog den danska versionen. Olsenbandens 14 älskade filmer. Film är samlet här. 14 filmer. Vilken jävla smäll! Det intressanta är att det är på danska. Jag tror det finns dansk text i alla fall. Jag tänker kombinationen där med danska och dansk text, då kanske jag kan förstå några procent utav det i alla fall. bara se hur den här ser ut egentligen. Saftig jäkla box. Oh, vad är det? Dansk film reklam i det.
Olsenbanden går amok. Det fanns någon lista på filmerna också. Ja, just det, det står ju här. Precis, det är danska Jönssonligan. Olsenbanden. Nej, okej, man ser inte titlarna riktigt där. Men det är 14 stycken i alla fall. Och jag tror att våra svenska Jönssonligan-filmer är i stora delar plockade från de här. Jag vet inte om det är film för film eller om de liksom i de svenska versionerna plockade liksom godbitar ur alla de här olika. Det ska bli intressant att se. Green Reason, du har kikat lite på dem, eller? Jönssonligan är ju starkt inspirerad i alla fall. Jag tror att det finns vissa scener har de nog plockat rakt av liksom. Det finns väl någon sån här fin scen där de klättrar, hänger upp i klocktornet. Den är väl med i dem också. Sen har jag som sagt, det här var första. Jag har en till på gång. Och det är den norska samlingen också. Den ser jag också fram emot att kika på. Jag tror, känslan är att jag tror att den norska kan bli riktigt rolig att titta på. Där kan jag nog förstå mer, antar jag. Jag tror dessutom att den är engelsktextad. Eller några utav dem i alla fall. Nu kör vi. Nu får vi skärpa till oss här. Skärpning. Får inte göra massa klantgrejer. Dodgea fiender. Ja, du har sett tre utav dem i alla fall. Nej, nu fick vi uggla. Nej, vi klarar oss. Ner. Bra läge där. Byggde ihop översidan och undersidan. Första nivån. En bra start. 14 filmer. Hur många svenska finns det? Det finns ju inte så många svenska. Det är många norska också liksom. Det är lika många norska. Nästan. Det är väl bara 5-6 stycken svenska, eller? Nej, fler. 7-8 kanske. Sex stycken kanske. Inte supermånga i alla fall. Man räknar ju inte de nya. Eller de nyare. Stabil bana, ja. 8 stycken originalpersonerna, ja, just det. Mm-hmm.
Nu är det kaos. Jag blev tvingad ut dit. Jäkla skit. Danskarna var först. När kom den första egentligen? Ganska tidigt, va? Jag menar, det här var en 50-årsjubileum. Den första filmen var från 1968. Den firar 50-årsjubileet för den första film från 1968 med en kärlig blandning av gensynsglade och förnyat insikt och förståelse av serien och dens betydning för danskarna. Danskarna får aldrig nog av Olsenbanden, står det också. Folkekomedi. 1968 till 1981. 22 timmar och 22 och en halv timme är det alltihop. Plus en dokumentärfilm som är en timme och 46 minuter. Okej, nu kör vi. Klockan där får vi se upp för. Ja, men nu fick vi någon form av kristall på oss där. Kristallen är jobbig. Den här banan är riktigt svår. Vi får se den här banan som en boss lite grann, den är så svår. Även fick vi kristall. Ja, det är den här, här åker vi på det. Men det vi har lärt oss i alla fall, kristallen måste vi, här måste vi ha en mycket bättre plan. Var nära igen. Jag fastnar. Jobbigt, det blir sådana små kanter. Man fastnar lätt på dem. Men förbannade bana, vad är det för en jäkla kaos? Tack. Jag kom aldrig ur det. Nyckeln där var kanske att göra små. Plocka små bitar hela tiden. Det var lite lättare än att ta stora. Man måste plocka små där. Okej, då har vi lärt oss det. Kristallbanan, små. Det var ändå ganska bra där. Bra vetenskap. Mm-hmm.
6-2 är det bästa vi har kommit till, tror jag. 6-2. Banan, 7-3 är sista banan, tror jag. Stäng där på något sätt. Också ganska stabil bana där. Ha det fint, Burleskani. Det var slut. Kaffet var slut. Fyra ettan, 65%. Det var dåligt. Jag skulle inte åka ut där. Det där var skitdåligt. Vad är det, håller ni på med den här jäkla paraplyen? Bang och lufsen. Thank you.
ganska stabilt. Det är de bästa försöket hittills. Vi har inte tappat så mycket på vägen hit i alla fall. Nu är det de sista 6 banorna. Nej, det är det inte alls. De sista 9. Bästa ensamliga filmen. Jag tycker de har något fint allihopa. Svårt att hitta någon favorit där, tror jag. Det är 59%. Där höll jag på att klanta till det. Där höll jag också på att klanta till det. Nej, nu är vi fast. Alltså, den följer ju efter mig. Ah. Klant. Det är som någon fiende hamnade och loppade runt där. Men alltså, fastnar i något jäkla snöre. Den här var svår, skitsvår. Sluta fastna. Den tar aldrig slut heller, den här varan. Äntligen. Det är så snabba fiender här. Vilken jävla smäll! 6-1. Nej.
Men alltså, det är ju så mycket skit på samma ställe. Hur ska jag göra något åt det? Vad ska jag ens göra där? Okej, nu är det skit åt alla håll här. Hinner inte undan liksom. Går för snabbt. Okej, den här banan är nog så här långt vi har kommit någonsin. Är det 6-2 nu? Ja, den här har vi aldrig klarat. Tror jag inte. Smårutor var nog nyckeln där. Smårutor kändes bra. Okej, nytt personbästa i alla fall. 6-3-an. Det har vi aldrig varit. Tror jag inte. Jo, vi har varit här. Och stryk. Thank you.
Ganska stabil ändå. Nu är det de sista tre. Okej. Har ett O i pannan där, eller? Qualify. What? Ja, ah, okej. Nu är det finalslottet här vi är framme i. Nu är det gröna bollar också. Ja, han skickar en grön boll direkt i facet på oss. Men alltså, så är det någon jäkla pinne snöre bakom kistan där. Som man inte ser. Nej. Ja. Ja, det blir bättre. Kör igen. Det går. Vi måste bli bättre bara. Jag får inte bygga, så jag måste minska riskerna. Jag får inte göra massa sådana här trappsteg och grejer. Det är bättre att göra rutor i så fall. Raka sträck vill vi ha. Raka små rutor. Och sen connecta rutorna. Inte göra såna här skit. Trappor. Trappsteg. Nu är det mycket på, alltså vad håller den ugglan på mig egentligen? Hur mår den? Också kaos. Nej, fastnar jag där. Jag dör på massa skitgrejer hela tiden. Nej, men alltså, så onödigt.
Det går inte att riktigt förstå hur den där klockan åker runt på kartan. Nej, alltså det är så jäkla onödigt. Kredit. Inte råd att tappa redan här. Rycket är borta. Rycket i spelet är borta. Nu är det vi som får ryck istället. Där fastnar vi. Alltså jag fattar inte hur jag ska göra. Hur ska jag kunna dodga all jäkla skit samtidigt? Alldeles för mycket på 3-1 här redan. Nej, den vände sig om. Jag såg det inte. För mycket skit. Alltså. Alltså den teleporterar sig ju. Vad gör den? Jag förstår inte hur han åker runt här.
Är det värd 4 nu? Nu börjar vi komma igång rejält. Om man plockar hörnerna då. Det var ganska bra. Sen kan man ta hörnerna på hörnerna. Lite grann. Hörn. Nu är det mycket skit igen, alltså allt på en och samma gång. Det är svårt. Nu vet jag inte vad den håller på med. Kan den bestämma sig vilket håll den ska åka åt? Nej, paraplyet där. Oh. Men alltså, nu är den ute efter mig. Bra. Och kaos, men det funkade. Den är 4-3. Ganska stabilt också. Och är det 5-1. De sista 9 banorna. Nej! Jag hörde på att flyga in i flygplanet. Jag kör. Vi hinner. Smita in i mitten där. Två hörn kan man ju lyckas bygga och sen köra diagonalen upp. Kanske. Det är svårt. Mm.
Njopp, njopp. Vad det blev för något där. Är du klar det? M3. Jupp, jupp. Nej, där fick vi ju något leta piller i huvudet. Flygplan. Nej, vad dog jag där då? Mycket kaos. På pixeln där. Sexetan. Jag är ugglan där. Nej, men nu fastnar jag. Nej, alltså varför ska jag ta vägen där ens? Det finns ju ingenstans jag kan åka. Har vi nog inga credits kvar längre? Det är liksom, vad ska jag göra? Hur ska jag komma undan från allt samtidigt? Tappar vi alldeles för mycket. För nära där. Nu är det kaos. Alltså, vad ska jag... Pff.
väldigt små procenter. Extrem. Skitflygplanet. Nej, inte fastna här nu. Inte fastna här. De tre sista här. Men vi har nog inga extra liv. Skitgrön. Nej, jag fick ett försök. Tjena. Tjena bara. Tjena. Prova igen. Alltså, vi tappar för mycket liv på skitgrejer i början liksom. Vi måste ha med oss det. Tjena Tommy. Ganska stabilt. Det är enkelt när det inte är någon fiende som flyger runt på skärmen. Mm.
2, 3. Kristallerna är äckliga. Nej. Jag tappar bara ett i alla fall. Jag tappar ett liv. Den är ganska långsam. Nej! Ja, det var nära. Skjuter inget va, den fienden. De studsar i mitten här nu. Det är sen på senare banor som den skjuter. Hur mycket igen? Chansning att åka rakt över där, men vi hittar en liten lucka. 3-3. Det är som att här kan man hitta ganska bra ut och... Nej! Nära. Tjenare DTF. Nu är det ugglor och skakiga paraplyer och gröna bollar. Jag har spelat Quicks, men jag har nog aldrig klarat det. Jag vet att jag har spelat en del Quicks på Game Boy. Nu kör vi rakt över där innan paraplyet kommer. Upp. Fiende på kant, fiende så. Kant. Stabil. Bra. Om man har koll på alla jäkla fiender. 4-2. Paraply skit.
fiender på kant. Då går vi hit. Paraply på skit. Där är... upp dit. Då har vi en sån. Det är paraplyet som är... svettigt här. Ner. Nej! Vad händer där då? Lite svårt att förklara. Fienderna som går runt på kanterna får jag inte åka in i. Om de träffar min gubbe så dör jag. Jag kan dra ett snöre ut. Då kan jag dodga fienderna som går på kanterna. Men fienderna som åker löst ute på skärmen, de får jag lov att gå in i när jag står på kanterna. Då tar jag inte skada. Men om jag sitter på ett snöre och de fienderna som åker ute på kartan, om de åker in i snöret eller mig så dör jag. Så det är två olika typer av fiender som man måste dodga på olika sätt. Det gör att det blir väldigt snurrigt. Så den här på kanten nu kan jag åka runt om inte paraplyet är där. Och nu kan jag åka runt med snöret så. Kanten kan jag åka runt. Paraplyet får inte åka in. Kanterna kan jag öppna mig för. Nej, så paraplyet hann in i snöret. Och man kan nog göra det, men då ska man lyckas göra det också. Det känns som att försöka tajma in att fiender är i såna där rutor och åka runt i dem, det går inte. Det är tillräckligt svårt att bara försöka dodge allting. Det är omöjligt att försöka ringa in fiender liksom. På något kontrollerat sätt. Ja, problemet är att det spelar ingen roll om jag är små boxar eller stora, för att nu har vi ett problem här. Det är hela tiden problem. Nu har vi två fiender som är på väg mot mig. Jag måste skicka ut snöret för att dodga dem här. Och samtidigt har vi en jäkla fisk i luften. Om jag åker ut på fisken, då dör jag. Och nu är det lite 50-50 vad den fisken kommer att göra. Jag måste dodga fienderna, alltså alla fiender som är på väg mot mig. Så, vad ska jag göra där liksom? Det är liksom inte enkelt det här. Fast vi spelar på easy i och för sig, så det är ganska enkelt. Det är easy svårighetsgrad. Så det är ju enklare än vad det kan vara. Hur är det skit? Så. Komma upp i levlarna här. Är det level 4 eller 5 nu? Thank you.
enkelt att dodga den. Det är flygplanet i alla fall. Nej, du fastnar. Nej, så kommer fågeln precis där. Nu är det kört. Nu är det kört. Det känns som att det verkligen är precis att man hinner liksom. Det är skit. Men alltså, det är något frustrerande detta. Jag vet inte riktigt hålla mig på väg åt. Det var bara tur att jag inte. Nu är det, kommer det upp därifrån. Vi måste runt den. Kommer igen här, vi måste runt den. En till, vi måste runt den och akta fågeln, akta piller. Kommer igen där, vi måste runt den. Vi måste runt denna. Runt den. Runt den. Nej. Det är ju helt omöjligt detta. Alltså, små rutor, är det det som gäller? Men det var det som är grejen, små rutor. Bara lugnt, små, nöta sig fram. Men alltså, de vände sig om.
Men alltså, vad är det för äckliga mönster de har? Nej, det går inte bra nu. Uggelskit. Ja, nu fick den fnatt också. Ja, game over här redan. Okej, men vi har tagit oss fram till den tredje sista i alla fall. 7-1. Vi nöjer oss där. Så får vi smälta det här, tror jag. Och så gör vi nytt försök på lördag. Det borde ändå gå. Men det är lagom frustrerande detta spelet. Lagom frustrerande. Vi hoppar dit. Så pausar vi timern. Vi måste bara bli bättre. Alltså, så fort man blir... Man måste behålla lugnet. Så fort man blir lite frustrerad så går det åt skogen. Då tappar man... Man tappar fokus väldigt lätt. Just det att man måste dodga de fienderna som är ute på planen samtidigt som man måste dodga dem på kanterna. Man måste hålla sig till planen på något sätt. Antingen bygg rutor eller bygg pinnar. Håll inte på och åk bara. Då går det åt skogen. Då blir det bara att man försöker dodga allt som kommer. Man måste ha någon form av plan. Ta hörnerna eller bygg två pinnar. Två pinnar på kort sida, två pinnar på lång sida. Som plan så kan det gå. Vi skriver in här att vi fortsätter med detta på lördag. Jag har ändå matchboll på Super Nintendo. Skulle vi klara detta så är vi vidare till PS2 som står på kö där. Det där hände, det vi ser, det var fint. Så, och imorgon är det ju redan fredag, så då fortsätter vi med lite Vej. Vår RPG-resa fortsätter med Vej. Vi har kommit en ganska bra bit där. Vi hittade ju något metallmonstergrotta förra gången som vi ska börja utforska. Se vad som gömmer sig där. Så, då nöjer vi oss där. Vi nöjer oss där. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Kör vi nästa gång igen. Ha det fint.